Avslutningen på V75, Returhusets lopp. Det vinner nummer 11, Smile Silvio. Och här kommer Johan Untersteiner. Så, det låter som du är poppis, Johan. Ja, det är extra kul när man vinner att man får jubel och applåder. För ja, det satt hårt inne. Ja, det var bara sista steget. Jag kändes bra på långsidan. Jag tycker jag hade mycket att åka med. Det har ändå varit ganska bra tempo där framme. Och, tyckte jag att Adrians häst var lite så där seg under utsängen så att det inte 300 kvar och det var ju nästan lite för tidigt faktiskt för att det var ju vi som stred sista biten in, men det var bra gjort att kunna sätta huvudet först. Mm, det var precis som sagt. Nu är han tillbaka den fina vårformen han hade, va? Ja, verkligen. Gjort jättefint nu och gjort två starter här och verkligen gjort fina prestationer så att det får vi väldigt nöjda med. Mm, det låter som det är bara att starta på här i V75 framöver nu. Ja, nu är han klart i final. Så att det kanske lite missgynnar att gå med skor, men han ska nog greja det också. Mm, stort grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner heter han. Han vinner med ett Smile Silvio.